Sleep handlar om i alla fall med Romantics. Det får vi av tidernas största hit strax med Joe Cocker och Jennifer Warren. Så för sista gången öppnar vi upp dörren till Retroarkivet också. Helg på Retro FM betyder Skånes största dansgång. Klubb Retro Sommar. Med musik du inte kan sitta still till. Fredagar och lördagar 18-02 från Skånes officiella sommarradio Retro FM. Kvällen presenteras av Svea Taxi, ett bolag inom Taxi Stockholm. 040 13 80 00. Hallå där, det är jag, killen i poolen på Hotel Öresund Conference & Spa. Jag och Stina hade en underbar spa-helg i Landskrona. Vet ni vad jag upptäckte när jag var där? Deras konferens. Så ljust och fräscht.